Ja, dag ett. Utställningsträna. Springa runt i ring. Här har vi vår träningsarena. Och här har vi då hunden. Kerberos! Ska vi gå in och springa lite? Jag har inte fått frukost. Ingen av oss. Så det här kan gå hur som helst. Wish me luck. Det luktar så gott här på hundgården. Kom nu. Jag inser att det luktar nog för mycket hund här. Jag vet inte. Vi ska testa. Kom.
Just nu känns det som att båda har svårt att ha kontroll över våra armar och ben. Alltså ja, det här med löpträningen är ju bra. Man får ju springa på när man övar. Men han känns alltså lätt. Han fattar snabbt. Men det är ju bara att man ska få, ja, det är övning. Ska köra sista gången, sen går vi hem och dricker vatten och badar. All right, Kebbe. Nu är det utställningsdag. Vi springer in på arenan, snyggt och snabbt, utan att störa juryn. Kom, älskling. Nej, det luktar ju så gott här på hundgården. Mamma ska köpa ett fint utställningskoppel och band till dig. All right, kom. Se. Här. Sista varvet. Och se. Bra. Vad ska vi ha för kommando då? Vi har spring eller? Vad ska vi ha? Ska vi ha spring? Ja, spring. Bara oss, kom. Här, kom. Då var vår första träning gjord. Det är ganska varmt så vi ska dra hemåt nu. Få en vila en stund innan det är mat. Frukost. Jag har tränat 8 minuter och det räcker väl för idag.